Men där vi nu står är ju Gustaf V:s croquetplan som mot bättre vetande förstörde då för 6 år sedan när vi började med de här idéträdgårdarna. Och jag brukar också berätta att jag kommer faktiskt ihåg när jag var sådär stor när han spelade croquet, då fick jag vara med som kontrollant så att säga. Och det är trevligt att vi har kunnat fortsätta att utnyttja den här croquetplanen till något helt, helt annat. Och jag tycker det var väldigt spännande att göra de här, inte jag gör, men att vara med och se hur de här idéträdgårdarna har kommit till år från år med olika teman. Och som ni alla är medvetna om så var det ju i år, så i år när jag funderade på det här klart ett år innan, som alltid. Och då var ju då, temat var ju HEMESTER, det här ordet som har börjat bli ganska vedertaget. Och tyvärr, vi lever ju under ganska tuffa förhållanden under den här coronaperioden och pandemin i Sverige. Där många har det väldigt, väldigt svårt och många familjer lider. Det är många som har drabbats på olika sätt av corona. Många har förlorat sina farföräldrar och föräldrar. Och vänner och bekanta. Så det är tufft. Det är väldigt svårt. Och jag verkligen beklagar och känner gärna de människor som lider en vacker sommardag. Som har nära och kära. De ligger under en väldigt, väldigt tuff press. Och så tycker jag också sända i det här sammanhanget en varm tanke till alla vårdpersonal. Som sliter mitt under sommarperioden och till och med måste nu i framtiden. Framledes jobba under semesterna, vilket de får tänka på det senare, det är viktiga saker att ta hand om. Men då kan det vara skönt och kanske skapa något annat och vila både öga och skapa idéer för tankar och stimulans. Att då kunna tänka att ta din tid och fundera lite grann, skapa din egen lilla sfär, din egen lilla drömträdgård, din eget befinnande där du skulle kunna vilja vara någonstans. Och jag har ju ni som är fantastiska här, ni är kreatörer skulle jag säga. Och det är ju bara sky is the limit för att titta på vad man nu skulle kunna tänka, skulle vilja befinna sig i. Och jag tycker ni är en fantastisk bredd på de olika variationer på trädgårdar, miniträdgård liten som större. Det här kan man ju göra hur stort som helst, nästan som vi jobbar med här på Solliden. Det är en annan typ av trädgård som mina förföräldrar en gång i tiden startade för över 100 år sedan som vi försöker föra vidare. Det här är en mindre skala, med större kreativitet kanske. Fråga vänner och bekanta. Årets idéträdgårdar, ja, invigda och nu får vi bara hoppas att våra besökare kommer hit och kan njuta av det här. Med respekt, med avstånd, allt det här som vi vet att vi har talat så mycket om. Ja, som alla har gjort det här nu 3 månaders tid eller 4 månaders tid. Tvätta händer kanske absolut viktigaste. Och hålla avstånd och respekt. Men för det så kan man ändå umgås på ett klokt sätt. Ett klokt sätt, det är väl det bästa man kan säga. Tänk efter före, som vi brukar säga. Alltså, välkomna. Tack. Där då hade man på att de hade med en till och med gjort det. Oj, vad fick du?
igång och det ser bra ut. Tyckte tidigare. Ja, bra. Och det är väldigt trevligt att ni ville vara med på det här sättet, även om ni kände att det var långt till Öland och Solliden från Östersund. För det är där ni är, va? Eller hur? 900 mil från året till Öland. Året menar jag. Det tar vi alla. Vi alla kan utnyttja våra egna tankar och idéer och plocka med sig hem och skapa något som man känner på och även för. För så att säga det egna behaget och stillheten, men även för att skapa lite spänning och lite och reta några och sådär. Så det är upp till en själv att komma på vad man tycker är spännande. Så att, även om man har en liten trädgård eller en stor trädgård, det går att variera i det oändliga. Ja. Så att det är bara fantasin. Och det är väl det vi försöker hjälpa till med, att de besökarna som kommer hit har möjlighet att ta med sig någonting man skulle kunna, ja, potentiellt, ja. Som vi hade här tidigare också, via videokamera och skicka runt sin trädgård kanske till sina vänner och sådär i dagens läge. Det är ganska kul. Kom till oss, kom hem till oss och så här vi och så skickar man till några vänner. Och det kanske kan skapa något nytt kontakt. Hade kungen någon favorit av här? Det är säkert, men det berättar jag inte nu. Nej, det är upp till Göring att berätta. Och även allmänheten har ju möjlighet att rösta och turisterna som kommer hit får rösta också. Så att, det får vi se i augusti. Vad sa vi? 8 augusti för vi sa så 8 augusti så är det här öppet. Ja, det är öppet längre, va? men det då drar vi ner tiden för det här tävlandet och då kommer vi kunna processa vara här och dela ut det här priset. Hade vi tänkt oss. Drottning Silvia, vad tar du med dig från utställningen idag? Jag tycker det är väldigt fint därför att det är så aktuell också med hemsemester. Och då kan man få en idé här hur man kan göra det på hemmaplan och ha sin trädgård så att man kan vila lite och komma på andra tankar. Är du inspirerad av något? Det är inspirerande. Man ser de olika kryddor och det är lite historik. De olika statyerna som man har satt ut i, det kan ni se här i balkonerna. Så jag tycker det är väldigt fint och aktuellt. Tyvärr kan man naturligtvis se. Men här kan man få en idé hur man kan göra vardagen lite lättare. Jättebra. Tack så mycket.